det är Christer först och Roger sen tycker det ser ut. Roger och Christer. Christer Westlund? Ja. Är han först? Vad hackigt det såg ut då. Nu kommer jag äta. Hacka på den och titta filmen. En där är Jan Lainer och också Christer Lundin. Jag har lite lamp på dem. Det är hur många som helst. Är det här som ni brukar? Sista var Christer Lundin. Vem var det som var för han då? Ja, Roger. Kommer Christer. Bobo det här då, om inte han var på. Han var Lainer. Ja, då är det Bobo och Christer Lundin som kommer här.